kväll, Philip Stark. Vårt måndagsexemplar Claes Malmberg, som alltså skulle börja träna i Östersund, har gjort det under ett antal veckor. Och han har suttit här på scenen och trampat i några timmar. Hur är formen? Jag känner ingenting. Det har blivit jättebra. Jag mår jättebra. Du gör det. Ja, vad säger Pekka om hans utveckling? Kan vi tala om en sån? Ja, det tycker jag. Han får väl godkänt. Han får väl godkänt. Vi trampar vidare om du orkar, så återkommer vi om ett litet tag till dig. Ja, Philip Stard vid Daglösen i Värmland, John Erikssons och Nils Ferlins Stard framför allt möter oss alltså i ett ganska ruggigt regnväder. Vägarna, det vet ni säkert, i Nordvärmland är översvämmade. Snart är alla vägar också vattenleder de. Här ser vi då forsen här i Philip Stard. Fortsätter det att stiga vattnet i den där forsen, så kan vi möjligen så småningom sända från en helt egen kanal. Låt vara hur du vill med det. Jag vill också säga det att det är en ihärdig och entusiastisk publik som möter oss runt om i landet. Det är faktiskt så att några utav dem har hängt med på hela vägen. Från Östersund, via Härnösand, Mora, och nu är de också här i Filipstad. De finns här nere, mycket välkomna. Hänger ni med till Oslo också? Det gör ni, ja. Ja, det är bra. Vi får se hur det blir där. Vi har vid husbandet, mina vänner, kapellmästaren Carl Magnus Karlsson. Ja. Och sen går vi över till bordet där gästerna finns. Vi har Eivor Börjesson och Kerstin Kennedy som reser land och rike runt. Vi ska återkomma till er. Och Monica Forsberg. Och så har vi Staffan Persö här. Som alltså fick Ferlinpriset 1993. 93, ja. Vad är det som är så speciellt med Ferlin? Och vad har Ferlin betytt för dig? Ja, han har betytt som... Vad ska vi säga, både som romantiker och som lite uppkäftig sådär, va? Passar för en trubadur att kunna drämma till. Han drämde ju till etablissemanget och höll upp en arvspegel. Va? Det gillar du? Ja, det gör jag. Jo, vi hade igår en kille som hette, jag tror att ni såg det, Arvid Danielsson, som läste en Ferlindikt baklänges. Och man skulle försöka lista ut vilken dikt det då var. Och jag kan läsa den nu som den ska läsas. Han gjorde det väldigt bra för övrigt. Jag är ganska mager om bena, till lika om armar och hals. Jag har sålt mina visor till nöjets estrader. Och Gud må förlåta mig somliga rader. Ty jag är ganska mager om bena, till lika om armar och hals. Alltså en valsmelodi var det som man läste då baklänges, Arvid Danielsson. Och vi fick in väldigt mycket fax. Han som vann det här, Arne Olofsson, Möllegatan 8 i Hörby. Vi gratulerar. Hur är det, mina damer? Ni samlar ju in pengar till nationalinsamlingen. Har ni fått in mycket? Ja. Vi ska uppmana folk här lite grann. För vi har ju ett eget faxnummer och också då Radiohjälpens postgironummer. Faxnumret till oss här i Filipstad, om ni då vill skänka pengar under programmets gång till Nationalinsamlingen för handikappade och sjuka barn, är 0590 128 21. Och postgironumret, alltså Radiohjälpens, det gamla vanliga 90 1950-6. Och märk då den här talongen med nationaldagsinsamlingen, som ju startar egentligen den 6 juni på vår nationaldag, beskyddad utav vår kronprinsessa Victoria. Men dessutom är det så här att ni också kan ringa ett alldeles speciellt nummer i Stockholm. Telefonnumret 0718 31 000 990. Kostar varje samtal, och dryga 8 kronor där går till den här insamlingen. Vi ska återkomma till det. Vi har faktiskt redan fått några fax här på maskinen innan vi började. Vasabröd skänker 10 000 kronor till nationaldagsinsamlingen. Bravo! Och här är Eivor Börjesson i Göteborg. 1 000 kronor. Är det du? Men vad trevligt. Jättebra.
Ni såg dem säkert i Melodifestivalen i Dublin. Den svenska gruppen Blond. De finns med oss också här i Filipstad. Jag ska inte säga att det är tre gossar, för det vill de inte att jag ska säga. Därför säger jag varsågod för tre män, ståtliga män. Jag ser en flicka dansa genom natten, ler så alla hjärtan stannar. Fast jag har vandrat genom eld och vatten, rör hon mig som ingen annan. Och om hon faller för mig förändras allt, om hon ser att en man hon väntar på, det är jag. Det kan bli hon och jag. Bara hon älskar mig, får jag den ängel hela himlen saknar, och den enda kvinna jag vill ha igen. Bara hon älskar mig, blir jag den man hon ser i sina drömmar. Alla andra har förlorat, hon kan aldrig älska utan mig. Jag vågar inte möta hennes blickar, visa att mitt hjärta brinner. Ska jag någonsin fånga denna flicka, fråga innan hon försvinner. Fast andra män kunde dö för hennes skull, så förstår jag att ingen ser vad hon vill ha. Det är bara jag. Bara hon älskar mig, får jag den ängel hela himlen saknar, och den enda kvinna jag vill ha igen. Bara hon älskar mig, blir jag den man hon ser i sina drömmar. Alla andra har förlorat, hon kan aldrig älska utan mig. Jag har inget kvar att leva för, ingenting är värt något om inte vi finner varandra. Vi blir en. Kvinna jag vill ha igen. Bara hon älskar mig, blir jag den man hon ser i sina drömmar. Alla andra har förlorat, hon kan aldrig älska. Bara hon älskar mig, blir jag den man hon ser i sina drömmar. Jonas, Patrik, Gabriel, trevligt att ha er här. Trevligt att vara här. Ja, titta nu i den riktningen för där är kameran. Ja, det börjar likna. Ja, visst. Det börjar likna sommar. Nu börjar det likna sommar. Nu är det sommar. Är det du som har bott granne med Göran Persson? Det stämmer bra det. Ja, och pallat äpplen och grejer där. Ja då. Hur var han? Han var trevlig. Men väldigt bestämd. Han har mycket åsikter, men det vet vi ju alla, eller hur? Jag vet också det att de här grabbarna vid Melodifestivalen i Dublin, för det kom ju ohyggligt mycket blommor till alla artisterna, men ni fick den största buketten av alla. Vem var det ifrån? Ja, du. Vem var det ifrån? Vet ni inte det? Nej. Är det någon som har jobbat i en blomsteraffär utav er? Ja, det är jag också. Ja, från Belles blommor i Katrineholm. Ja, just det. Det satt långt inne det. Ja, det, inte ja, men, det var så mycket blommor så jag var tvungen att tänka lite sådär först. Ja, det är ju en styrka att göra det. Vi ska säga så här också grabbar att ni där när ni var i Dublin fick möjlighet att testa ett spel. Ja, hurling. Ja, vad var det? Hurling med H. Vad var det du? En otroligt märklig blandning mellan baseball och... Brännboll. Nej, landhockey. Jaså? Typ.
Var det någon som var bra på det utav er? Nej, det kan man inte få. Men Patrik och Jonas är duktiga. Det är jag som inte har någon bollsinne. Jaså? Men vi fick iväg den i alla fall. Men du, ni är allmänt idrottsintresserade va? Ja. Hammarby? Hammarby? Ja. Underbart, Leksand. Det står för mycket boll. Och Leksand, genuint det också. Är det någon som har sysslat med idrott utav er? Ja. Vadå? Det har vi gjort lite till mans. Fotboll, hockey och handboll. Jag har simmat. Har du det? Det är ju alldeles utmärkt väder för det idag. Ja, jag kanske ska ut och testa borta i kanalen där. Hur ser framtiden ut med pojkar? Det blir en ny singel om 3 veckor. Ja. Och sen så är det turné från och med 14 juni på Liseberg och framåt. Så kommer hela plattan i augusti. Bra. Vi ger dem en häftig applåd, grabbarna, som alltså har inlett en sagolik karriär. Blond! Tack för att ni ville komma. Jättebra. Bra, gubbar. Ja, jag vet inte om ni kommer ihåg, men förra veckan så gick vi också ut med en rebus. Vi visade er alltså ifrån Orsa Grönklitt, ifrån Björnparken där, Europas största björnpark, visade vi er bilder på de små gulliga björnarna. Och vi frågade vilket tv-program är det då som vi åsyftar? Och det rätta svaret är Björnes magasin. Och vi fick in Mitt i naturen också bland mycket, mycket annat. Stefan Wallin från Runedalsgatan 7 i Nässjö har alltså vunnit och kommer att få pris för det. Det är bra det. Nu tycker jag att vi ska få fram Pekka och Claes. Nu får ni avbryta det där, pojkar. Kom här. Claes Malmberg, Pekka Kanerva. Ska du ta den där, Pekka? Och så sätter sig Claes där. Ja du, hur känns det nu, Malmberg? Helt seriöst måste jag säga att det är mycket bättre. Är det det? Ja, det är. Ja. Jag är piggare och gladare och intelligentare och allting på en gång. Nej, men det är mycket bättre. Det är det, ja. Hur idogt har du tränat? Jag har blivit varannan dag, tror jag, man räknar ut det så. Har du gjort det? Ja. Målmedveten alltså? Ja, det här är ju den närmsta fotbollsplats jag kommer, så jag måste ta det på allvar. Ja, det är riktigt. De här stickningarna som du hade i benen när vi talades vid i Östersund, hur är det med dem nu? Mycket bättre. Nej, men jag har inte haft dem faktiskt. Det kan ju låta som ett mirakel, men det har jag inte. Ja, hur har det gått med vikten då? Jag har gått ner 5 kilo. Har du gjort det? Ja, det är bra. Nej, det är faktiskt. Men det är inte det primära det egentligen. Nej. Det är ju cirkulationen och sånt här. Ja, visst. Jag vet, Pekka ska ta och förklara för oss lite grann vad det handlar om. Och jag vet att han på ett mycket, mycket pedagogiskt och korrekt sätt kan redogöra för detta. Förklara nu detta med cirkulationen och varför man ska röra sig och hur snabbt man egentligen uppnår resultat, Pekka. Ja, det är ju så här att det står ju faktiskt som personer av 2 delar egentligen. Det är den mentala hälsan å ena sidan och den fysiska den andra. Och när Claes säger att han har blivit piggare så beror det på att han har jobbat lite med den fysiska sidan och då mår man lite bättre där borta också, orkar lite mer i sitt jobb och till vardags och på morgonen och sådär. Så att fysiskt sett, där vi får ohälsa så att säga, så är det ju från cirkulationsorganen, hjärt-kärlsjukdomar och sånt. Och självklart är det ju det som man ska försöka... På ett enkelt sätt kan ju du redogöra för det här så att till och med Claes och jag förstår vad du menar faktiskt. Man kan säga att vi består då delvis av muskler och cirkulation då. Och är det något som man ska träna på så är det ju den här cirkulationssidan då. Och det här vi har, hjärt-kärlsjukdomar, dålig kondition, övervikt, allt möjligt sånt som vi drabbas av. Och det ska vi försöka förebygga då. Och tittar vi på cirkulation så har vi delvis då hjärtat som en muskel som pumpar ut blod sådär. Och för ut blodet då så småningom till muskeln. Och antalet kärl som tar ut syret hit till muskeln avgör ju den kondition och uthållighet vi har. Och den är träningsbar på en ganska låg intensiv nivå. Det ska man också påpeka att det handlar inte om hårdträning, utan det är gående, lunkande, möjligtvis joggande om man har bra prestanda. Men det ligger någonstans kring 70% att öka det där kärlantalet. Och poängen här är då att om man inte använder det här systemet, om man inte tränar någonting alls, så stänger det här systemet av sig. Va? Så att tar man ett tvärsnitt och tittar här så har vi 3 situationer principiellt sett. Då. Och de som är elittränade i idrott som uthållighetsidrott, löpning och cykel och simning och sånt, de har ju massor med kapillärer och kärl här som för syre till muskeln. Och de normalt otränade, som man kallar människor som inte gör så mycket, har hälften så mycket, men det är fortfarande ett tillstånd där vi borde vara allihopa. Så småningom stänger systemet av sig så här och då är det lite värre.
Och då får man det Claes som... Ja, kanske. Han har varit någonstans här borta. Ja, men ni är på väg, men ni är på väg in i bilden alltså. Ja, han är med nu ja. I bilden här. Så att vi får lite att leende där. Det som också kan hända här då, som om man nu talar om hälsa, så är ju det att du får ju ett ökat motstånd i det här systemet då. Kan få högt blodtryck, precis som du hade. Ja, och ja. Det är ju faktiskt så att träningsmässigt kan man komma tillbaks dit om man lågintensivt tränar och få normala blodtryck och göra som du, slänga blodtryckstabletterna. Kosten är viktig också. Ja, kosten är ju egentligen en sekundär historia. Det talas ju väldigt mycket om bantning och kost och så. Utan det viktiga är här att om man nu tänker sig att fettcellerna ligger utanpå här, så är det så att flödena i fettvävnaden är ju din förbränning. Och stänger vi av flödena där också så går vi upp i vikt. Och äter man lika mycket här som man äter här, så har man inte råd med att då måste man minska intaget här. Den där ekvationen går inte ihop annars. Så att det är bättre att träna sig hitåt än att försöka minska på kost hela tiden. Det här bantandet är väldigt dumt. I Claes fall så har han förbättrat här då 1,5 deciliter mer per minut. Och det är en väldigt bra resultat på så kort tid. Han har också förbättrat sina resultat konditionsmässigt med 10% av sina flöden. Och då får han också en viktreduktion på kuppen. Så att man får det faktiskt på som sekundär effekt. Ja. Du, vi ska ju testa honom vidare och han ska hänga med i förlängningarna här framöver. Kommer du till, är det Gränna eller Kalmar? Kalmar. Kalmar kommer du till. Sitt du gärna kvar och så går du och sätter dig i soffan och kopplar av lite. För att nu är det dags för Staffan Percy. Varsågod. Nu sitter han fracklad i banken. Gammal och evig ny. Hans blick är riktad mot marken. Fast vattnet speglar en sky. Strax faller små droppar från natten i äcklarens paraply. Och fimpen glöder mot natten. Ej olik dagar som flyr. Då viskar en syster på bänken. Såg dig i en revy. Han var den felande länken. Och hon en skyggen geni. Med ryggen mot barnligheten ser han så dagen gry. En onåbar poeten, han är lika drömsk som staty. Nu sitter han fracklad i parken, gammal och evigt ny. Blick är riktad mot marken, fast vattnet speglar en sky. Med ryggen mot borgligheten ser han så dagen fly. Den onåbare poeten, han är lika drömsk som staty. Han är lika drömsk som staty. Staffan Percy, tack så mycket alltså. Poet i brons. Vi ska ta oss här, det är också husbandet här. Olle Rodén, Sten-Åke Kristiansson och Kenny Magnusson. En applåd till er. Här, gott folk, sitter alltså Nils Ferlin, poet i brons. Men det här är, som ni alla förstår, inte Ferlin, utan det här, mina damer och herrar och publiken här, är ingen mindre än Mr. Värmland, Bengt Alsterlind. En stor applåd, res upp och ta emot. Tackar. Har du lust att komma med mig? Vi ska ta och sminka av lite grann också. Oj! Ja. Så får du komma hit och sätta dig ur där.
Du spelade det alldeles utmärkt, du. Ja, tänk att du öppnade mina talanger. Att det var alldeles tyst att sitta still. Ja, ja, det är riktigt. Ska vi se, ska vi få bort det här på det, jag tror? Ja, jag vet inte. Tycker du att du har fel på utseendet, eller? Eller vill du ha det kvar? Ja, tycker jag är ganska snyggt. Nej, här kommer flickorna. Det var också så här, det tror jag att ni kände till, att vi ju hade en utmaning som igår planterades här i Filipstad av Bengt Alsterlind, nämligen ett kanotrace mot Claes Malmberg. Och tidigare idag på dagen, så möttes de båda nere på Daglösens vatten, varsin kanot. Nu ska vi ta och följa det racet och se vem som vann. Om det var Ferlin eller Malmberg. Oj, så passade backbänken. Det här är jävligt fint. Är du nöjd, Claes? Jag är jättenöjd, tack. Fan, ger man sig. Friluftsfrämjandet på din, har du varit med i såna här mulle? Nej, jag är sponsrad av dem. De valde mellan dig och mig och tänkte han är mest friluftskille. Du är ju från Göteborg, det är ju en massa kanaler. Har ni är mer kanotmänniskor. Ja, sådär. Och när de efter ett par timmar har kommit, träget kämpande har kommit ner. Jag kan ju säga här också att det är... Jag måste ju paddla väldigt snabbt för att få den att plana ut, kommer ni snart att se här. Själva kanoten, för den är väldigt baktung just. Och nu är vi alltså framme vid ögonblicket när startskottet ska gå. Räddningskåren är på plats. Vi har närmast i bild Alsterlind och banan där intill med stekspaden som ni ser, Claes Malmberg. Och vilken tävling. Ja. Jag tror att målfoto kommer att få avgöra det här. Han flyter med så elegant och följsamt, Malmberg. Jo, man ser att jag har rytmen i kroppen. Ja, i båten var det inte mycket. Inte speciellt. Men här ser vi att Alsterlind då närmar sig, ja, på sluttampen ganska avsevärt. Ja. Här gör han ju någonting som... Och där är det alltså ett väldigt, väldigt tätt race. Ja. Det här är en stor idrott. Ja, men det är här nu han visar vilken taktik han är. Jag var ganska trött där alltså. Men där går alltså Alsterlind över och sätter sig i Malmbergs kanot. Ja. Och det här innebär ju alltså att hur du än gör, ja, så vinner alltså Bengt. Ja, det visar ju det. Och där är han i mål. Om han inte hade backat. Ja, det är ju så. Gjorde han inte, nej, utan det är age before beauty. Det är ju bara så. Jag tycker att vi var ett bra team. Du, jag tycker ni var ett väldigt bra team. Ja. Vilken match det var. Ja. Jag vill inte säga att någon vann, utan snarare att vi... Två förlorare skulle man kunna säga. Här sitter två stora förlorare. Två män i en båt. Två stora förlorare. Du, vi har också Bengt här beroende på att han är, som jag sa tidigare, Mr. Värmland. Solstad Café och massor av program har du gjort som har varit väldigt populära ifrån Karlstad genom åren. Och vi har bett... Bengt där för att han skulle i ordning ställa en liten film där han betraktar sitt eget Värmland. Här kommer det, oss får du kommentera det lite. Monitorn har vi där. Ja, det här är grannens katt som heter Pia. Det är visserligen en hankatt, men såg ut som en dam från början. Och det här är min granne Anders. Det här är människor som jag bor alldeles vid sidan av och som det finns ju mycket vackert att se på i Värmland, men det är ändå så att det är människor som man trivs ihop med som är viktigast. Vackert är det i hela Sverige. Och här på V-backen hos Anders, där kan jag gå över ner som helst och samarbeta med honom. Han har lärt mig ett och annat. Han har till exempel lärt mig att inte lägga ner för mycket kraft på sågen, utan dra tillbaka sågen så drar han åt andra hållet. Och på det viset kan vi hålla på ganska länge. Vi ser röd stugvägg, klarblå himmel och så trevliga vänner. Från Pia så beger vi oss till en skrot i Karlstad som jag ofta är. Här är Bosse som håller på att skär sönder någonting. Och där står Bertil under en bil så småningom och skruvar. Och här är det så att kreativiteten finns. Och här finns det oanade möjligheter att göra precis vad som helst. Här är det fritt spelrum och jag lovar att här får de veta på vad han går för. Här kommer Bengt. Det är han som är bossen. Skrotbänkt är väl beteckningen alla som känner till den här funnits den här firman i många, många år. Och nu går vi in. Där ska du veta att den är hunden. Hör nu.
Ja, säger hunden i skogen, säger jag, då svarar han. Och det är faktiskt det som är... Titta, Bertils hand som kommer upp i munnen med tårta. Det som är så kul är att hunden, Bengt, om det är snäll, det är om vi traktar alla lika. Om det han ska käka skinksmörgås eller rinebröd och hunden är med, då får han det samma. Och det är ingen skillnad. Den här finns det väldigt, väldigt mycket hjärta. Om det är någonting som jag uppskattar som mer än landskap och natur och så, så är det att det finns en massa goda människor. Vi säger att vi är dummast i Sverige, det kanske vi är. Men vi har väldigt kul ihop. Ja, vilken härlig bild. Jovialisk person, du. Ja. Ja. Det är Bengt, bjuder säger på sig själv. Ja, det gör de allihop. Då gör det, ja. Ja, det gör ja. Han skulle ha med något tv-program, den killen. Ja, han borde nästan som jord för det, tycker jag. Ja, jag tycker att allihopa gjorde från mig. Det var därför jag försökte vara med. Ja, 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 precis. Gör ett bra försök. Ja. Och ett bra sätt också, tycker jag, att skildra. För att det blir inte bara sjöar och skogar, utan här var det människorna. För människorna är alltså ditt Värmland. Ja, jag tror att vi människor är alldeles... När vi tittar på saker så tittar vi på intellektuell förmåga. Så jag tycker vi skulle se mer på schimpanser. Alltså det som schimpanser har på med, det kliar varandra på ryggen, klappar och säger, ah, trevlig du är, kul att se dig. Och då sitter vi och snackar och grälar lite med varandra och har mysigt, va? Och jag och min tjej, hon kom ju från Västergötland och var skillnaden i år. När hon kom hem så sa hon, när grannarna ropade och frågade om vi skulle ha kaffe, så sa hon nej tack, hon hade inte tid. Jag säger aldrig nej tack när någon bjuder på kaffe. Nej. Men arbete kan man aldrig skjuta av. Ja, hon kommer från Mariestad, din flickvän. Ja. Men där har du använt det här schimpanstrycket, va? Ja, och det funkar. Ja, det fungerar det där. Ja, ja, jag förstår detta. Ja. Monica Forsberg, trevligt att ha dig här också. Tror det funkar här också? Ja, det funkar här också. Vad är ditt Värmland? Mitt Värmland är ju Degerfors förstås, ja. Mest av allt. Eller ja, skogen utanför Degerfors, Svingelskogen. Det är den skogen, ja. Det handlar om. Ja. Du är här också för att du har skrivit texten till vår Sverigelåt. Ja. Som sen utav ett antal körmedlemmar, barnkör, ska framföras i avslutningen i Landskrona den 6 juni. Vi tar ju 4 stycken ungdomar från varje plats vi har varit på. Dock inte från Oslo, dit vi ska nästa vecka. Så det här innebär alltså att det blir sammanlagt 28 barn som då ska framföra Sverigelåten när vi väl kommer till Landskrona. Och det är du som har skrivit texten? Jag har texten och Torgny Söderberg har gjort musiken. Ja, och den heter? Vi vill, vi törs, vi kan. Det är bra det. Ja. Tycker jag. Är det någonting? Alltså får ni bara vara med det som är innanför EU eftersom... Alltså, ja. Är det bara vi som kan och törs och vill? Ja, det är bara vi som kan. Här har vi kören, barnkören i Filipstad. Och nu ska ni få ett lite längre avsnitt ur den här Sverigelåten. Monica Forsberg och Torgny. Varsågoda.
märker också applåderna från publiken här i Filipstad. Linnea, Linn, Maria och Jasmin är alltså med i kören. Den här går väl upp på Svensktoppen? Ja, men det är ju självklart att den gör. Och det är ju en underbar idé att samla barn från hela Sverige till en stor kör. Ja, det är en bra, väldigt bra. Men du tror att den går upp på Svensktoppen, va? Ja, på fullaste allvar? Ja, men varenda en som tittar på det här programmet måste ju ringa in och rösta. Ja. Eller hur? Alla i Oldsbergs publik. Ja. Det är 1,5 miljoner varenda vecka. Ja, det står ju och rubbar. Jag ska säga det dessvärre att vi har haft lite ljudproblem. Det är många som ringer, men det är klart att väderomständigheterna är inte de allra bästa och då kan det vara lite problem på djuret. Det är alltså inte fel på er tv-mottagare utan det är försändningen härifrån och det är vädret. Det innebär ju de här ljudproblemen att alla de goda kommentarer som du har haft under programmet har gått förlorade. Kan du upprepa dem nu? Det enda som jag ville framhålla var att de här goda människorna som var på den här filmen, ja. Det är just den hjärtat mellan varandra. Det är det som är viktigt. Ja. Att, landskap och så, det är fint att det är bra, men det är över hela Sverige. Ja, det är sant. Men att den kan känna värme från varandra och ha trevligt tillsammans. Ska jag ta det här att schimpanser ska vi lära oss utav vad trevlig du är. Ja, nu märker ni, nu upprepar det jag har sagt tidigare. Men jag sitter och tänker på en fantastisk sak. Jag kommer ju från Skåne idag och har varit i Hasses lada. På en och samma dag så får man vara tillsammans med de tre bästa programledarna i Sverige. Ingvar, Bengt och Ragnar Dahlberg. Ska vi kasta upp en och samma dag? Vi får göra detta. Ja, visst. Ja. Monica Forsberg alltså som har gedigen vad det gäller... Ja, på många sätt antagligen, men har skrivit texter till ett 20-tal texter till Melodifestivalen. Ja, det tror jag. Ja. Och i övrigt, hur ska en bra låt vara komponerad enligt ditt sätt att se det? Jag tycker att det är väldigt viktigt att text och musik hör ihop, att det blir en enhet. Ja, men det säger ju naturligtvis alla, va? Ja, det lyckas ibland. Det lyckas ibland. Hur hittar man då rätt text då? Ja, ibland är det så att jag skriver texten först och sen får musik till. Men det är viktigt att man känner att det som Bengt säger, att man får ha hjärtat med när man gör. Och så alla Disney-filmer. Ja. Det är det lagt på jul. Det är knattar och bumbibjörnar och jag vet inte allting. Ja, du kan tänka dig att jag är knatte, vet du. Varenda dag, hela veckan. Oh boy. Vad skulle man kunna använda Alselin till i de sammanhangen? Ja, vi har försökt, men... Vi försökte ju ringa den i Notre Dame, men det gick inte. Det gick inte. Han var för snäll. Ja, just det. Kassimodo. Ja, precis. Du, Hercules är den nya stora Disney-filmen som kommer upp i december månad, tror jag. November. November, ja. Vi ska ta och få lite smakprov. Ja. Berätta för oss lite grann vad det där handlar om. Ja, det handlar om superhjälten Hercules, alltså bygger på grekiska mytologin. Kunde inte ha provat mig i den rollen? Ja. Nej. Det är ju jättehemligt vilka röster vi ska använda. Så det är väldigt många kända personer som naturligtvis kommer och söker upp dig och din studio i Karlskoga. Det är ju fantastiskt. Ja. Jag menar, hur många sådana här Disney-filmer har du lagt texter till eller röster till? Ja, det är många. Du vet inte hur många det är? Nej. Hur gör man vid förfarandet när man letar efter de här personerna då som ska göra rösterna? Ja, det ska låta ganska likt originalet, så man får ju lyssna. Sen så känner man ju, det där skulle ha varit Ingvar Oldsberg, tänker man. Vad skulle jag kunna användas till med... om vi tar bort schimpansen som jag tydligen är nu. Vad tror du? Ja, det skulle nog kunna varit en liten björn kanske. Ja, det var gulligt. Det här knattarna är ju fantastiskt. Har du lagt på den rösten? Ja, först i 64 episoder så var jag alla tre knattarna. Men nu delar jag det med två tjejer som heter Mia och Mariam. Så jag är bara en och det räcker. Kan jag inte få höra igen hur lätt? Kära Ingvar, jag ska tala om att det är ganska jobbigt för rösten att vara en knatte. Kan du härma dig där? Nej, men jag kan säga, kära Ingvar. Jag sprack allt. Jag önskar att jag vore en schimpans. Vi gör ändå så här att vi fortsätter med det här programmet från Filipstad. Mest av den enkla anledningen att vi ju ändå har börjat. Det här med Karlskoga, att du placerat det på världskartan. Ja, faktiskt. Det är
Till exempel så vet jag att i Los Angeles, där Disneys huvudkontor är, så är det betydligt många fler som vet vad Karlskoga är än Stockholm. Och det tycker jag är fantastiskt. Och besök från hela världen till lilla Karlskoga. Ja. Ja. Ja, det är roligt. Vad har du för planer nu närmast? Ja, imorgon ska jag åka tillbaka till Hasses lada i Båstad, ja, där jag kommer lite ifrån. Längre fram i... Jaha. Ja. Köra schimpansdricka. Ja, visst. Och göra det. Nej, jag ska showa med Lill-Babs och Siw Malmkvist, och det är nog bland det roligaste jag har gjort. Alltså. Vad roligt. Ja, det är kul. Vad ska du göra framöver då, Fälin? Om Fälin? Nej, vad ska du göra, Fälin? Jag tilltalar dig fortfarande. Jag ska ordna en insamling. Gunde Johansson har ju dött, va? Och han var ju en riktig Filipstadsson och älskade hela landet. Jag ska ordna så vi samlar in till en ny staty. Så att mitt emot Fälin där så ska Gunde stå med sin luta. För att han är en av de få som har så mycket talang som han skulle kunna underhålla Fälin. Det gjorde han ju också i själva verket. Mm. Och Gunde, han finns djupt i mitt hjärta. Ja. Har ni följt med det här nationaldagsinsamlingen? Jag ska ta och på nytt ge er faxnummer och postgironummer, och här kommer det. Faxnumret hit direkt till scenen här i Filipstad, 0590 128 21, och postgironumret, det vanliga Radiohjälpens 90 1950-6. Nämn då, eller märk då talongen med nationaldagsinsamlingen. Och dessutom kan ni alltså ringa ett speciellt telefonnummer i Stockholm, 0718 31 000, och 9,90 per samtal. Jag vet, har du lust att gå och kolla om det har kommit några fax där borta? Jajamän. Får vi se om det har kommit in lite pengar. Nu händer det nämligen grejer här uppe på scenen, för att nu ska jag ta och testa Claes Malmberg. Claes Malmberg, mycket välkommen fram. Så det här var en överraskning. Ifrån... Tack, det var en... Det är nämligen, varsågod, sätt dig. Tack, hjärtligt. Ja. Vad är detta för något? Detta är alltså en sak som jag har fått ifrån elverket här. Ja. Ja. Och nu är det så att om du trampar på den här, ja, så tänds lamporna här. Är det så? Ja, förhoppningsvis är det det. Det låter ju fantastiskt. Så att jag börjar. Ja, du börjar. Ja, nu börjar jag nu då. Det är ju fantastiskt, vilken kondition jag har. Tänk att... Tänk att energi kan ge energi. Det är fantastiskt. Ja, det är det. Släcker du lamporna nu? Kan nej, jag då, nej, jag släcker dem inte. För nu blinkar, nu är det där. Här har vi en ny tävling. Jag gör så här och så trampar du vidare lite grann. Mm. Så säger jag så här. När ni ser det här, när det är mörkt och nedsläckt och inget ljus, vilket tv-program tänker ni då på? Skicka in ert svar till Allsprays upptåg. 40901 i Göteborg. Vilket tv-program handlar det alltså om? Det är ganska jobbigt nu. Det blir rätt dyrt detta, för elmätaren går upp här. Det kommer att kosta mycket. Ja, här ska jag nu ta och säga till dig följande att... Ja, du behöver... Är det okej? Ja, du kan stanna och koppla av lite, så ska du få följande information. För att göra en sån här sändning som den vi gör idag, så åtgår det 15 700 kilowattimmar. Det är bra. Om du skulle cykla i 24 timmar per dygn i det här tempot, hur lång tid tror du att det skulle ta för dig innan du hade gett oss de där 15 700 kilowattimmarna? Ja, minst lika gammal som det här har ju blivit. Ja, du hade blivit äldre. Alltså, jag blir äldre. Det tar alltså 15,4 år. Ja, men jag börjar nu då. Så. Ja, gör det. Så kan vi göra ett program någon gång in i nästa sekel. Det kan ju vara trevligt. Kan vi göra gemensamt. Ja, den cyklande stollen kan detta låta. Bengt får komma och testa det. Kom med, så du. Känn på detta. Ja, men det var väldigt fint ifrån elverket här. Varsågod och sätta dig där. Där syns jag att energin är för billig. Energin är alldeles för billig. Vi har med Fälin som ett dekorelement. Det var inte bara han som flämtar, ljuset flämtar också. Ljuset flämtar. Nu kör jag mot egen kanal med egen ström. Ström har vi här nere också. Den där likström. Det ena ljuset producerar det andra. Det går ju fint. Det går ju jättebra. Det är ju ingen motstånd. Du behöver inte hålla på där längre. Men och Eivor, du ska inte heller behöva hålla på med det. Nej. För att nu är det dags för våra tanter. Eivor Börjesson och Kerstin Kennedy, mycket välkomna fram. Och tack så mycket, säger vi till Monica Forsberg. Tack så mycket.
Kom ni här nu. Jajamensan. Då får du lämna den där lilla platsen där och så kommer de. Ja. Det är en... Det är en härlig resa ni är ute på, va? Ja, det må jag lova. Ja. Det är alldeles så du skymmer mycket, eller du hörs inget till Micke yes, där, när du håller handen aha, så. Aha, ja. Så är det det, nej. Du vet, nu är det television och nu ja, får man ju... Och jag visste det. Jag är inte van vid ditta. Förlåt? Jag är inte van vid ditta. Du är inte vid ditta, nej. Det har kommit ett nytt fax här. Mr. Oldsberg skänker här med 1000 kronor till för kvällen angivet ändamål. Mycket trevligt. Från Birger Karlsson i Filipstad. Tack så hjärtligt. Conny Ståhl, vd, har undertecknat det där. Vi ska nog få ihop en del pengar när det börjar på att dra ihop sig i den här kassakistan som så småningom sen kommer att ställas upp på Föreningsbanken här i Filipstad. Vi har ju en då på Föreningsbanken i Östersund och en i Härnösand och en i Mora. Mm. Så är det. Ja. Flickor, ja. Det var en resa det. Ja. Och vi ska ta och titta på lite bilder från den där lilla trippen. Och vi börjar alltså med björndopet. Nu har vi monitor där nere. Ja, det är väldigt ja herregud. Titta vad gulligt. Ja, vad döptes nu de där björnarna till då? Ja, till Börjesson och Kennedy. Och Kennedy. Klickande de döptes Kennedy. Till Börjesson och Kennedy, ja. Vad sa du? Vad heter flickan? Flickan heter Kennedy. Ja. Och pojken. Och pojken heter Börjesson. Ja, just det. Ja. Med anledning av detta så är det så här att de har tagit fram ifrån Orsa Grönklitt sådana här små tavlor. Nej, vad mysigt då. Som vi ska överlämna till minne vid dop av Börjesson. Eller Börjesson som den ja, heter. Just det. Ja, tackar så mycket. Sådär. Tusen tack. Och så får du ett där också. Tack. De var fina nallarna. Bara 4 månader gamla, va? Ja, det var de ungefär, va? Ja, ja just det. Ska vi se, det kanske är tvärtom så. Så ska det vara. Ja, just det. Så att det är respektive som ja. Är med på... Ja, just det. Ja. Det är inte ta varandras tavlor. Nej, vi har nu klirrat det sen. Här är telefax från Elon Löfqvist i Göteborg. Hej Ingvar, vi bidrar med 200 kronor till nationaldagsinsamlingen. Och vad står det här då? Är det Claes Malmbergs skägg som fungerar som störningssändare? För det kan väl ändå inte vara din polerade parabol? Nej, men gud vad fräcka människor. Det var fräcka människor. Vad menar du? Ja, vad menar du? Förklaring. Ska se om det är undertecknat. Så synd att sändningen låter som en elektrisk överspänning. Hälsningar från flickorna i Sundsvall. Snacka om överspänning när jag möter er. Så småningom. Sen var ni vidare. Sen var det efter björndopet så var det tunnbröd. Vi ska titta på de där bilderna därifrån också. Ja, det var ju väldigt roligt det där. Det fick du smaka också, va? Det där är tunnbrödet ni bakade alltså var någonstans? Flickor, var ni då? Vad heter det? Kommer ni inte ihåg det? Det var ju förra veckan. Jo. Men det var ett minnet på att bli dåligt. Ja, just det. Ja. Nej. Men det var ju så här att ni gjorde det i Färnäs. Ja. Hette det. Så var det. Hur var det att baka där? Spännande. Spännande. Ja. Tänk på de här damerna som har stått och bakat här nästan hela sitt liv. Ja. Du är så bred alltså. Klarar ni av det? Ja. Jajamensan. Nej, det gjorde ni. Hur är det nu när ni är ute? Jag har ju frågat er tidigare om ni får skriva autografer och folk kommer och känner på er så här. Ja, det så då. Är det. Ja. Ja. Har ni blivit uppvaktade? Ja. En hel del. Jaså? Ja. Blommor och brev. Ja, klappar och... Spännande grejer. Men det har inte lett fram till någonting annat. Vi får se. Alltså, vi går vidare och tittar på grejerna och då är nästa avsnitt kyrkbåten. Ja, det var ju fint också. Ja. Och det är alltså kyrkbåts- och korgtillverkning på Sollerön. Och där ser vi Eivor i arbetartagen verkligen. Spinta för livet, ja. Ja, just det. Här ligger du i riktigt ordentligt. Ja, jag gör ju alltid. Ja. Okej, kyrkbåtarna alltså. Hur var det då? Jo. Ni får berätta för mig, ni bara är alldeles andäktiga.
kyrkbåten, alltså, den var inte under byggnation utan den var under reparation. Jaha. För att de hade inte tagit så lång tid att bygga än, va? Ja. Så nu hade de en här under reparation. Ja, mm. Men ni hjälpte till alltså? Ja, visst. Alltså du gjorde inte det? Jo, då sprang jag försökte så gott jag kunde. Ja. Mm. Sen kommer vi fram, ni var ju nämligen så att ni åkte med den gamle bilföraren, ja gamle och gamle, men mycket kände svenska bilföraren Bo Brastad. Ja. Körde ju iväg er i en Mercedes, en Pullman, en mycket fin bil. Det finns inte så många exemplar av den i vårt land. Men då begav ni er till folkrejstävling. Ja. Men först bodde vi fäbord på natten, utan el, utan ström och ute där, så det var för läckert alltså. Där har vi då... Oj. Ja. De tryckte ner en hjälm på Eivor. Ja, du, det var lite... Men det var faktiskt... Jag hade aldrig väntat någonting dyligt, men kul var det i alla fall. Det var en faslig hastighet ni kom upp i. Hur fort körde ni? Ja, man chansen att köra fort en gång så gör man det. I livet, ja. Vem är det som är först där? Det var jag. Du var först. Du, alltså. Det var väl också en upplevelse? Ja, det var ju verkligen otroligt. Jag själv. Man blev ju livrädd när man kom dit för att se ambulansen. Stod att man tänkte, vad jävla ska det hända? Ja, visst. Var ambulansen där? Ja, det måste de vara. Det kunde ju hänt att vi hade... Körde Brastad också någon bil eller nej? Nej. Nej. Du berättade precis när bilderna började där, Kerstin, om fäbordet. Det var en upplevelse. Alltså, ja. Där uppe i arvselen hos den unge Tepplasse för 23 år som har vridit klockan 100 år tillbaka. Och där bodde vi då. Ja, det var fantastiskt utan el och ström. Utan el och... Det var ju lite problem för att det var ju en utetoalett ute i skogen. Ja, visst. Och så hade de just pratat om de björnar som hade... Och de skrämde er för att det hade varit björnar där för något år sedan. Ja, och rivit ett antal fågor. 29 stycken. Och sen så dessutom hade de dragit dit en hel trollfamilj på kvällen och satt där och berättade spökhistorier. Gick man ju på. Ja, det gjorde vi. Det var faktiskt festligt. Men ni gick aldrig på toaletten på natten, ni vågade inte det? Nej, jag bad till Gud att jag skulle slippa och han hörde mig. Det gjorde han? Ja. Okej då. Sen därifrån så drog ni vidare för att då var det dags för garvning. Vad är garvning? Nej, det var skinnet kom garva till fabriken. Så att vi sydde i skinn pennfodral som vi blev godkända för. Ser vi en liten bild på det. Ja, just det. När ni gjorde de här grejerna. Ja, det var... Och det är ni väl händiga på? Ja. Det är väl bra uppdrag ni har fått? Ja, men det är ju så spännande. Man har ju lärt sig så mycket. Ja, visst. Ni har fått baka och ni har fått sy och ni har fått göra såna här grejer. Ja. Hade vi haft tid så hade vi nog kunnat lära oss lite att knyppla också kvinnohår till små broscher. Ja. Knyppla, kallar de det kallar de för knyppling. Uh-huh. Knyppla. Ja. Börja inte på att träta, det är inte programmet. Ska vi se om ni fick ha fått stämpeln då? Japp. Ja. Ska vi ta och öppna det här? Det är ju så att på varje plats som våra damer anländer till så ska de ju också dokumentera det hela genom att få en stämpel på kartan. Vad är nu detta för någonting? Och där kom vi till jag vänder den alltid upp och ner på. Ja. Där kom vi till ett kommunalfullmäktigemöte mitt i, de höll på att prata om brandväsendet. Vi kom en kvart för sent, men de var så välvilliga att ta emot oss ändå. Ja, det ser vi där. Östersund, Härnösand och så var det Gustav Vasa-museet i Mora. Och sen så alltså då Filipstad. Och nu ska ni vidare till Oslo. Ja. Har ni varit i Norge mycket? Ja, en hel del. Kan ni prata norska? Ja, nej, inte jag. Kan du prata norska? Ja, det är klart vi försöker. Det är det. Det gör du. Tror hon. Tror hon, ja. Ni ska få reda på nu lite grann vad ni ska göra under den här... Tiden du berättar, älskar hjärtan. Ja då, det gör du. Du får också ta... Du älskar hjärtan, men detta är ju grodor. Mm. Men det kanske går bra ändå. Jag fick ett hjärta. För ditt hjärta, ja. Det ni nu ska göra är alltså på lördag imorgon då packning av knäckebröd på Vasabröd. Sen klockan 12.00 ska ni laga mat på stenåldersvis på Ransbergs herrgård. Nej. Sen är det skönhetsbehandling klockan 15.00 på Selma Lagerlöf i Sunde. Skulle man kanske hänga med på. Ja, gör det. Sen är det övernattning på Sjöhaget. Sen söndagen
Då ska ni rida islandshästar. Åh, herregud. Sen klockan 15 i Morokulien. Ni vet det här riket mellan Norge och Sverige som ju egentligen Lennart Hyland startade. Där ska ni in i radiostudion eller stugan och kontakta hela världen via kortvågsradio. Ha. Sen blir det övernattning på Eda Brunn. Sen är det alltså på måndag. Ska ni fiska den sällsynta karpfisken Färna. Sen ska ni placera flaggan på toppen av Holmenkollen. Mm. Det blir en grej det. Och så är det ankomststämpel i Oslo. Svenska eller norska flaggan? Den svenska flaggan. Jag hoppades på det. Sen ska vi ju dit så småningom nästa fredag, alltså den 16 maj, dagen före nationaldagen. Ankomststämpel i Oslo av borgmästare Margret Ekbo vid rådhuset. Ni får ta med er den här. Tackar så mycket. Sådär. Sen ska jag säga det också att ni ska alltså åka iväg med en bil. Jag vet inte om vi kan få in en liten bild på den möjligen, Leif. För att det är en Lincoln. Där är den. Där har vi den. En Lincoln, premiär 1957. Cabriolet, det blir väl enastående. Säkert. Tänk att få åka cabriolet nu när Sverige är som vackrast. Ja, men det är ju det. Man får så vacker hy. Man får vacker hy, ja. Jag skulle för mitt liv aldrig våga göra det, för jag hade ju förstört min frisyr då. Sen har, som ju är cabriolet. Chauffören där, Ulrika Persson, heter hon. Ha nu en trevlig resa. Tack för det. Mina Gryn. Hej så länge. Så möts vi i Oslo. Du, man skulle kunna säga att det, ditt namn är passande idag. Det är i vår. Ja! Att det ska ta sån tid. Nej, det brukar de säga där hemma. Jajamensan. Det är vår tus, brukar de säga. Det är bra. Nu blir hon pratsam när programmet nästan är slut. Vi ska alltså ta och tacka för oss ifrån Filipstad. Tacka för att vi har fått komma till John Erikssons stad. Han med Monitor och Merrimack, ni vet, det amerikanska inbördeskriget. Och till Nils Ferlins stad. Vi ska fortsätta vår resa. Vi ska fortsätta mot Oslo den 16 maj med massor av grejer. Oslo Gospel Choir, Skolmen och Tande P, Johnny Nilsson och Fred Anton Meyer och mycket, mycket annat nästa fredag från Oslo alltså. Sen vidare, Gränna, Kalmar, Landskrona, avslutning 6 juni. Glöm inte insamlingen, nationaldagsinsamlingen. Ett stort tack till alla mina gäster. Träna vidare, Claes, under Pekkas överinseende. Och kommer du ytterligare faxar? Du är en alert man, du. Tack så mycket. Svenska Mineral skänker 5000 kronor till de handikappade. Läser du inte rätt text på min fax, drar jag in med bidraget, står det. Det är Komet som det ska vara. Och sen så var det lite personliga hälsningar också. Det är mamma och lite annat. 500 kronor från Långbans gästgiveri. Det var ju där uppe som John Eriksson och Nils Eriksson föddes. Vi säger denna regniga och lite kulna vår. När det regnar och regnar och regnar. Tack ifrån Filipstad. Vi går mot ljusare och bättre tider. Vi ska avsluta, som det anstår en sådan här sändning, med Drömmens skepp. Staffan, Percy och orkestern. Tack för oss. Hej så länge. Till dig och kärleken. Och solen. Sidor lysa som kaprifor och av vårt spredning vertimian som råna i morgonsol. Vindarna vaknar och vänder, vaknar och vänder sig om
vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång. Vindarna vaknar och vänder, vaknar och vänder sig om. Vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång. På däcket ögontröst flödar, styr och i ljungcyklär en skorsten. Vira med vildvinet under av skönhet är. Jasmin kring ankaret glimmar och radan med rosenkrans. Kring bogen glittrar en mossa i bländande guldgrön glans. Vindarna vaknar och vänder, vaknar och vänder sig om. Vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång. Vindarna vaknar och vänder, vaknar och vänder sig om. Vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång. Ett skepp som strålar i drömmen, speglar vår livslust bestrött med skiraste blommor, en alkas, en himmelsk kust. Vindarna vaknar och vänder, vaknar och vänder sig om. Och vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång.